Lika trevligt. Vi får se vad rätt vi kan göra med den här hörnan då. Mikkelsson som tar avslut. Ja. Och den sitter i mål! Christian Mikkelsson revancherar sig från missen nyss och då har Rättvik tagit ledningen med 1-0. Det känns rättvist då, Stefan. Ja, jag... Lyft som, ja, det är ett bra lyft. Han är onside också. Mycket Rättvik-spelare med här i mål! Pettersson gör 2-0 för Rättvik! Otroligt fint av Fröjd, alltså nedtagning och sen framspelning. Han tar ner den där, han är onside, han tittar upp och ser två Rättvik-spelare. En av dem är leveransen, den går i mål! Den sitter längs isen. Och då har Hammarby gjort en oerhört viktig reducering här. 2-1-ställningen numera. Uppfattar inte att Mikkelsson fanns där. Släpper ut den här istället. Inspel mot Mikkelsson som gör mål! 3-1 för Rättvik! Fröjd igen som spelar fram. Det är 3-1 för Rättvik. Det är Mikkelssons andra för den här kvällen. Sundin har bra fart här, Sundin. Släpper ut den där till Millerud. Millerud med inspel och den är i mål, va? Ja visst, det är mål för Hammarby. En styrning in framför. Då är det reducerat till 3-2 numera. Lyftsson. Ja, det är inte offside. Det är jätteläge för 4-2 IFK Rättvik. Målskytten heter Elliot Fröjd. Hans första mål nu då, va? Han har gjort en fantastisk match idag, men det är hans första tror jag i elitserien, va? Och han gör det i den här matchen. Får vi se efter matchen om vi kan få någon form av besked. Vi följer Rättviks hörna här. Mikkelsson som skjuter rätt upp i taket och 5-2 för Rättvik. Det var väl spiken i kistan i alla fall. Christian Mikkelsson har gjort hattrick. Lundgren klipper till och vilket mål från Oskar Lundgren! Det där var en träff det, Stefan Persson. Ja, det var en riktig träff. Men Oskar är duktig att skjuta. Han skjuter bra från båda håll, så det är väl värd på. Han har jobbat hårt idag, så han var...